Hej Hejsan! Dags för ett litet exempel. I spelet som vi har så kan man åka runt och man kan... Jag kan visa hur det ser ut. Vi kan åka runt i vårat spel och plocka upp saker. Vi kan hoppa i vårat spel. Men jag vill att när man hoppar så ska det komma en ljudeffekt där. Jag har en ljudeffekt som hörs redan på att jag har plockat upp en grej. Men jag vill ha att man även har en ljudeffekt på när man hoppar. Så vi tar väl och gör en liten ljudeffekt för det där. Jag startar Audacity. Eh, startar inspelning. Nu ska jag klappa en gång. Sådär, det där klappet får eh, indikera att eh, vi ska eh, köra någonting här. Så jag tar och eh, suddar bort lite skräp på den här. Så där har vi mitt klapp här. Jag tajmar in så att klappet börjar precis när... Eh, så att filen börjar med själva klappet så att säga. För eh, annars så kan det bli att du hoppar och sen efter en liten stund så kommer själva ljudet, att man hoppar och det låter ju fånigt. Så därför vill jag att man så fort klippet börjar så kommer hoppljudet. Så där, så kan vi väl ta och trimma bort lite i början och slutet på det här ljudet. Något sånt där. Okej, okay. så tar jag och nu ser att ljudet rumphuggs lite grann där så jag tar och eh, ändrar lite volymer på det här klippet att jag fadear ut ljudet cirka så där någonstans. Så nu fejdar det antagligen ut lite mer. Fint. Kan vi ta och kan ta och fejda ut lite till så där. Så eh, lite effekter på det här ljudet. Vad vill vi lägga till? Vi vill lägga till en eh, reverb på den. En rumstorlek på dra till med 80 i rumstorlek. Hur låter det nu? Ja, det börjar låta lite bättre. Det får bli bra. Så tar vi och exporterar ut den här ljudeffekten som en OGG-fil. Jag skulle kunna tagit något annat, men låt oss säga att vi tar det som en OGG-fil. Jag har mitt Roll här i assetskatalogen. Skulle kunna lagt det på något bra ställe men eh, har vi någonstans där vi har andra ljudeffekter lägger den i Textures. Helt fel ställe men ändå. Eh, vi kallar den här för eh, Jump Sound i alla fall. Så. Exporterar ut den där ljudfilen som vi har. Nu kan vi stänga Audacity. Och i min textureskatalog katalog där har jag nu ett Jump sound. Jag tror att jag har under Prefabs av alla ställen har jag ett annat ljud så vi tar väl och lägger dem så de är på samma ställe i alla fall. Om vi tittar på min Player så under Player så har jag en Audio source med detta Coin sound och tanken är ju om vi tittar på koden att det här Coin sound, har vi min kod? Scripts, Player Controller. När jag eh, plockar upp ett objekt så, så jag, kör jag Coinsound.play. Den varianten fungerar bra när vi har bara en stycken ljud som vi vill spela. Men om jag vill spela två ljud. Om vi tittar på min player. Jag har en Audio-source. Jag kan inte lägga till en audiosource till eftersom jag redan har en audiosource. Grejen är, vi behöver inte flera audio för att kunna spela upp flera olika ljud. Audio är den prylen som spelar upp saker och det jag vill göra istället är att skapa mig flera stycken ljudklipp och säga till klipperna att spelas upp. Så hur gör jag då detta? Jo, vi tar i våran kod här uppe någonstans, exempelvis, så vill jag skapa mig en audio source i kod istället. Så jag säger Private och Audio source. Där har vi den. Och så ska jag ge den här audio sourcen ett namn. Låt oss kalla den för My Audio Source, exempelvis. Så nu har jag skapat mig en audio source. Och jag har två stycken ljudeffekter som jag vill kunna spela upp också. De vill jag skapa som publika variabler och anledningen kommer sen. Det som jag vill spela upp är audio clips. Så jag skapar mig ett audio clip som jag kallar för coin sound och ett annat audio clip som jag kallar för public audio clip och Jump sound. Så nu har jag skapat mig två stycken ljudklipp och en audio source. När jag startar spelet måste jag ta reda på var är min audio source? Så jag säger My audio source är lika med och nu ska vi hämta in komponenten, alltså som vanligt Get Component och Audio Source. Så där, Nu hämtar vi in komponenten Audio Source. Nu ska vi se till att spela upp de här ljuden, men för vi gör det där så tycker jag att vi tar och hoppar tillbaka till Unity. Och på min Audio Source som det är nu så är det bara ett ljudklipp som spelas upp där. Det vill jag inte. Så jag väljer istället None så jag inte har något förvalt ljudklipp att spela upp i den där. Snudd på viktig grej. Så nu ska jag spela upp mina ljud här så jag tänker mig att istället för den gamla funktionen som vi hade där där vi spelar upp coin sound med hjälp av audio så vill jag nu spela upp mitt ljudklipp och för att göra det så säger jag till my audio Source att spela upp och då finns det flera stycken olika sätt att spela upp saker på. För ljudeffekter så är det bäst att använda Play One Shot. Play One Shot är en funktion som innebär att du kan skicka flera stycken ljudeffekter samtidigt och alla kommer att spelas upp och ingen ljudeffekt blockas av någon annan. Play-funktionen kommer att fungera snarare som en kö att den spelar upp först den ena ljudslingan och när den är färdig så börjar den spela upp den nästa istället. Play One Shot är precis som det låter. Om du exempelvis ska ha ett maskingevär och steget av fotsteg så vill du kanske inte att man ska kunna, om man springer och skjuter så vill du inte att det ska bara, bara vara fotsteg som sedan avbryts för att det är bara efter striden över kommer ljudeffekterna ifrån geväret. Så Play One Shot är grymt bra på det där. Play One Shot vill veta vilket ljud ska vi spela upp och det här är ju det ljudet som kommer när vi plockar upp ett coin så det är ju vårat coin sound som vi vill spela upp där. När vi hoppar å andra sidan är det ju vårat jump sound som vi vill spela upp så precis som vanligt säger vi till My Audio Source att play one Shot. och det ljudklippet som vi ska spela upp är ju vårat jump sound. Så, saker och ting i koden är färdiga. Vi spelar upp coin sound när vi... Eh, vad har vi där uppe? Där har vi vårt coin sound och vårt eh, jump sound. De här är publika variabler som pekar på ljudklipp. Så vi sparar detta hoppar tillbaka till Unity och ser att under vår player har vi nu fått coinsound och jumpsound. Vi tar väl och drar vårat coinsound till coin Coinsound-platsen och samma sak med jumpsound så att Unity vet vilket ljudklipp som ska spelas upp när. Sparar det där och prövar. All compiler errors need to be fixed. Här har vi ett felmeddelande som lyder Cannot convert Unity Engine Audio Source to Unity Engine Audio Clip. Har jag skrivit något fel? Eller ja, rättare sagt, jag har skrivit något fel. Vad då jag skrivit? För? My Audio Source, Play One Shot. Och Coin Sound. Och Jump Sound. Är det det att jag använt samma namn eller något sånt där? Jag testar. Coin1 sound tar vi och spelar upp här. Måste varit det att jag använt det här... Just det ja. Anledningen till att coin sound inte funkar, det skulle jag gissa på, är att vi hade redan en variabel som hette coin sound förut. Före vi satte igång med det här. Jag döper den till coin understreck sound och hoppas att det löser problemet. Tillbaka till Unity och drar mitt nya coin understräck sound och ser om det löste problemet. Jajamensan. Så om vi nu hoppar. Där kommer ljudeffekten upp. Låter bra men på tok för högt om vi jämför med resten av ljuden. Så vårat jump sound vill jag ha betydligt lägre. Nu ska vi se i koden här där vi spelar upp eh, vårt jump sound. Det gör vi där. Eh, om vi tittar på hjälpen för play one shot så ser vi att den kan ta ett argument som är vilket ljud och ett argument till som är hur högt ljudet ska spelas upp. Om vi sätter volymen istället till 0,4. Här ser vi hjälpen som dyker upp. Vi kan antingen spela upp ett audio-klipp eller vi kan upp ett, spela upp ett audioklipp med en viss volym. Så om jag sänker ner volymen till exempelvis 40% så ska vi se om det låter lite bättre. Bättre men inte bra. Jag vill nog sänka ner volymen på det där klippet ytterligare. Säg 0,15F. Så vi kör på en betydligt lägre volym på det där klippet. Sådär! Nu hör man i bakgrunden att vi faktiskt hoppar och det låter inte så att man får ont i öronen av det. Det blir så pass mycket ljud skulle jag säga att man faktiskt noterar att det kommer någon form av ljudeffekt när man hoppar. Ljudeffekter är roliga och tillför massvis till spelet. och Kanske kan man till och med göra roligare ljudeffekter än att bara klappa. Så för att få flera ljud så gjorde vi som så att vi skapade en audiosource i kod och alla klippen gjorde vi som publika audioclips. I startfunktionen hämtar vi in var våran audiosource befinner sig någonstans och när vi vill spela upp effekten så säger vi till audio sourcen, att play one shot och vilket ljudklipp som vi vill spela upp om det är coin sound eller jump sound som vi vill spela upp. Var någonstans dessa ljudeffekter finns eller ljudfiler rättare sagt som ska spelas upp det drar och släpper vi helt enkelt i Unity editorn på det där sättet. Så på det sättet så kan vi då använda en Audio Source för att kunna få flera stycken olika ljudklipp att eh, spelas upp utan att för den saken skulle behöva lägga ett, en Audio Source på kameran och en på spelaren och en på pickuppen och så vidare och så vidare. En Audio Source är allt man behöver. Man skulle kunna göra en separat Game och kalla den för your Sound Manager som har bara komponenten eh, Eh, audio source på sig och eh, hanterar allt vad ljud heter. Så när spelaren vill spela upp hopparljudet så ber man soundmanagern att spela upp hoppljudet. Eller när pickupen eh, känner på sig att den kommer att bli tagen så kan den då be vårt eh, soundmanager att, eh, <coughs> att spela upp ljudet. Och på det sättet så kan vi då helt enkelt koppla flera ljudkällor till en audio source. Det hade jag tänkt att vi skulle visa. Har det gott? Hej på ses.